Mikko Marjehamo ottelun jälkeen siihen lehdistötilaisuuteen. Paikalla meillä täällä joukkueiden päävalmentajat Petter Lundberg, Mikko Marjehamo ja John Allen Inter. Ottelu päättyi 3-0. Petterin kommentaa tästä matchia. No, first of all, congratulations to John and Inter. They 3-0 is, of course, they deserve the victory then. I thought... I'm happy that it was svenska också. Vi kan göra, vill du ta det på svenska? Ja, okej. Jag tycker att vi gör en ganska bra första halvlek. Jag tycker vi gör en jättebra första halvlek. Vi har fyra, kanske stora målchanser. Inte det effektiva, det är ett inkast som vi försvarar dåligt, som vi tyvärr hamnar i underläge, men jag tycker vi gör en jättebra första halvlek. Kommer ut bra i andra halvlek också och känns som att vi har bra grepp på matchen och att vi är det farliga laget. Och sen faller vi ihop helt och hållet egentligen. Lite redan Inter kommer att ta över lite redan innan de gör 2-0. Och efter 2-0 så är det väldigt, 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 väldigt svagt från oss. Och då är vi långa och utspridda och då tar vi ett jobb och då rinner matchen iväg och Inter vinner välförtjänt på slutet. Vi får några kontringslägen där som de är effektiva på, så att Inter var väldigt effektiva idag. Vi brände några stora chanser och får ingenting med oss. Så att, bra första halvlek, men sen är det alldeles, alldeles för dåligt hur vi reagerar på deras 2-0-mål. Och då har man ingen chans mot ett bra lag på bortaplan om man inte gör det bättre totalt sett över 90 minuter. Det räcker inte att spela en timme eller 50 minuter, utan vi måste kunna prestera bättre över 90 minuter. En fråga. Var Benny Kjellman och tränade med er någon vinter? Det tror jag inte. Inte under min tid. Ni hade samarbete med er? Ja, det är lite samarbete med er. Okay, let's continue with John. Give us your language then. No, English again, if you don't mind. Yeah, first of all, I thought Miff made it very difficult for us for the first half. They came pressing high, which was a bit of a surprise, because when we'd watched a few games previously, they were waiting and holding and counter-attacking, and it caught us a bit, and we didn't really get our game going that well. They had three or four very dangerous chances. We rode our luck in a way. We were lucky today in the first two or three chances they hit the crossbar. We scored the early goal with Benny, of course, but then in second half I thought we were more like the team that I would like to see us play more often. We kept the balance well, we kept the ball better, we made good goal scoring chances, and of course outstanding performance today by Benny Kjellman getting a hat-trick. Not only that, but the way the boys used the width of the field and the combinations to create goal scoring chances in the second half, especially at home in front of your own crowd, you want to entertain, and I think we did that especially in the second 45. It was a big game for us today because that keeps us now closer to the top half of the group instead of being in the bottom four or five. So now it gives us a chance that there is still a hope of getting a medal for this year. Ja kysymyksiä lehdistöltä valmentajalle. Johnny, there's some kind of future teller. You said before the game that the key fact today is being in the gym. Maybe it was just a bit of luck. But when he scored the first goal, of course, I was already remembering what you asked me in the TV interview. Yeah. But when he scored a hat-trick, and maybe I'm a fortune teller. Yes, you are. Lisää kysymyksiä. Jos ei kysymyksiä ole, niin kiitokset valmentajille, kiitokset lehdistölle. Seuraavan kerran täällä 18. päivä tätä kuuta, silloin vastasi KuPS.